Hörs inte. Ja, nu. Hejsan alltså. Välkommen till då vinnaren utav intro-contesten. Yay. Det är faktiskt en dual, dual intro-grej. Den ena skaparen. Alltså, ja. Doves Arts-kanalen kommer finnas i beskrivningen. Sen så är det Grim Graphics HD. Som också har varit med och gjort introt. Så det är riktigt nice. Tack för ett riktigt fint intro. Jag älskar det riktigt mycket. Och sedan då så kommer jag såklart visa nu här introt då som de har gjort. Plus alla andra intron som jag skickat in. Som då har haft någonting som inte riktigt har räckt upp till vinnare pallen. Eller ja, i och för sig, ja. Men ja, så vi har en vinnare. Vi har också era intron. Fast det som kan visas typ efter det här. Först är ju då vinnaren såklart. Så de vinner en shoutout och de vinner av att få vara med i en film på YouTube och att vara med i en livestream. Så ja, tack för att ni kollade. Hej då! Ja, det där var då alla intron. Ja, fast ja, eller inte alla, för att vissa gick tydligen inte in i Sony Vegas, så någon konstanering. Men ja, det blev 3-4 intron, varav en av dem var vinnaren, och det var det första introt. Och jag tycker faktiskt att vi tar koll in det en gång till. Och de tre andra introsarna var bara de som då ni hade gjort. Några av er här har ju faktiskt gjort de introsarna, så det är coolt. Ja, och sedan så ber jag om ursäkt för alla er andra som gjort intron, som inte kunde bli med i den här filmen av någon konstanledning, men ja. Så ja, vi tar en titt nu, det sista vi har videon på vinnarintrot. Så syns vi i nästa video, hejdå!